Omar, kom! Välkommen! Varsågod, där ska du sitta. Välkommen till Hörnan. Tack. Vilken bra låt. Tack så mycket. Och den har du skrivit tillsammans med Jubel. Ja, precis. Det var de som började skriva den och sen så ringde de mig och sa att jag skulle testa att skriva en vers och för de trodde att jag skulle passa i den och så gjorde jag det. Ja, men du gjorde det bra. De ser nöjda ut, killarna. Liksom. Eller hur? Men du, alltså, jag har ju lyssnat på det några gånger. Det handlar ju om någon person som man inte kan släppa på något sätt, eller hur? Off my mind, alltså I can get you off my mind. Det vi säger liksom basically, jag kan inte få det ur mitt huvud, säger man så? Ja, det är väl typ. Alltså, är det som att man har en låsning på en person som man vill släppa eller som det är mysigt att ha kvar? Nej, det är mysigt att ha kvar. Aha, okej. Mysigt att ha kvar. Ja. Tror jag. Ja, okej. Okej. Du, innan vi kan gå vidare, Omar, så vill jag bara dubbelkolla. Fick du taxi hit? Ja. Fick du mat? Blev du väl omhändertagen? Jag fick jättegoda chokladdadlar. Jag måste tacka för det faktiskt. Oj, oj, oj. Ja, här bjuder vi till. Du vet kanske varför jag vill kolla lite grann. Du är ju van vid att vara med i ganska stora talkshows. Du har ju alltså varit med hos Jimmy Fallon. Alltså i New York. Lite fler tittare än Hörnan kanske. Hur var det att vara gäst då? Liksom att sitta där och få och förstå att man sitter i en otroligt stor underhållsprogram som det verkligen är. Nej, alltså det var en av det vidrigaste jag gjort. Alltså. Alltså jag tappade mitt ordförråd på engelska. Alltså jag vågade knappt prata för jag trodde att jag skulle bli så här riktigt svensk och bara fastna och så bara Edvin, vad heter det på engelska? Alltså, det tyckte inte jag märktes. Jag tyckte ni var Nej, men det var ju för att jag höll mig från att prata så mycket jag kunde. Det gick ju ändå okej och jag hade Edvin så att jag kunde verkligen luta mig mot honom. Men det var så kul för att han frågade mig så här, men fan, hur började ditt band? Så här, började ni sjunga på skolor typ? Och jag bara, fast det är ju helt fel. Vi började inte alls. Vi började inte alls på skolan. Nej. Vi började på Globen med Justin Bieber liksom. Men jag höll ju Otroligt. Men jag höll ju tyst för att jag inte orkade förklara för jag ville inte fastna. jag fattar. Och då kommer Edvin in och bara, nej fast det gjorde ni ju inte. Ni började ju med Vad det är här det och för det här. kompis? Ja, Jag exakt. kastar dig under bussen. Men du, innebär det här så här långt, Omar, att du känner dig tryggare med mig än hos Fallon? Absolut, det ska du ha. Det gäller att bygga ett Det ska du förtroende. ha. Men du, det blev ju någon slags hysteri. Alltså inte bara i studion utan framför allt liksom backstage. Och så här. Kan du, vi ska ta och titta, vi har faktiskt ett klipp från där. Kolla här. Hur var det, kanske svårt att förklara, men hur var det att liksom uppleva den där hysterin? Alltså det var helt sjukt. Alltså det var som att man levde i någon konstig Hollywood-dröm typ. Alltså det är så helt sjukt. För jag vet ju, även när du slog igenom som artist, och så är det ju fortfarande, så har du ju en otrolig fanbase. Så att de blir ju som galna. Alltså vänjer man sig någonsin vid det där? Jag tror att under bandtiden när jag var 14, 15, 16 typ, så hade vi ju väldigt högljudda fans. Och på den tiden så var man lite mer van vid det för att man levde i det liksom varenda dag. Medan nu, 10 år senare, så har det liksom, saker har förändrats. Alltså våra fans har liksom växt upp och vi har växt upp och det har kommit in nya fans. Och det händer inte lika ofta att folk svimmar så fort de ser mig på ICA liksom. Du, apropå då Young Royals, det var där du slog igenom som skådespelare. Du spelar alltså Simon som blir kär i prins Willem, som då spelas av Edvin. Och nu är det ju då sista säsongen. Och det känns som att fansen nog inte kommer att acceptera det här riktigt, kan jag tänka mig. Men hur är det för dig? Är du lite klar med serien och rollen eller skulle du vilja göra mer? Alltså, eftersom att jag har så stor kärlek för den här serien och min karaktär så känner jag inte att jag är klar. Riktigt så. Men jag förstår också varför vi måste vara klara. För att vi vill avsluta serien och ge den ett
värdigt avslut och liksom avsluta sista säsongen med en riktig storyline och inte sen fortsätta mjölka ut liksom fler säsonger bara för att, utan vi vill göra någonting som har kvalitet och någonting som har en mening liksom. Och det är därför det känns skönt att få ett avslut ändå liksom. Du, man ska inte spoila och sådär, men vad har vi att se fram emot? Kan du nämna någonting om 3:e säsongen? Ta med dig näsdukar. Det är så. Jag älskar känslor. Det gör jag gärna. Mycket känslor. Mycket känslor. Mycket känslor. Och det bästa av allt, vi har faktiskt fått lite grann från just säsong 3. Väldigt exklusivt. Okej. Titta här. Vad kan det vara? Jag kan inte riktigt fatta att du är här. Inte jag heller. Jag ska bara inte att det var för den här anledningen. Nej, det var inte riktigt så här jag hade drömt om att det skulle vara. Hur har du drömt att det ska vara? Jag kan visa dig. Ja, vi är många som verkligen ser fram emot säsong 3 av den här otroliga serien. Omar, du är ju också aktuell med skräckfilmen. Passar bra. Det är ju Halloween snart. Den heter Karusell, som hade biopremiär i veckan. Och den utspelar sig just under Halloween. Ja, På Liseberg. precis. Berätta mer om filmen. Den handlar om ett par ungdomar som har vunnit VIP-biljetter för att få en premiärvisning helt enkelt på Halloween på Liseberg. Så då får de åka till parken efter stängning och komma in och ha hela parken för sig själva. Vi ska se hur läskig den känns. Vi har ett litet klipp från just Karusell som hade premiär i veckan. Kom igen, Nasse! Jag kommer snart! Du och Jenny har hittat varandra i alla fall. Jag vet att de kan verka lite... Fittig. Det var inte riktigt det ordet jag skulle använda. Jag har faktiskt tänkt på att höra av mig till dig flera gånger. Efter det som hände Petra så har jag mått ganska dåligt. Ja, det måste ha varit skitjobbigt för dig. Ja, man kan nog konstatera att tyvärr kommer nog inte Helena Bergström våga se den där. Nej. Men vad jag förstår så är den lite läskig på riktigt. Var det till och med så att jag tänker, man skapar den här miljön för en skräckfilm? Är det lite läskigt att spela in den? Jag tänker när det blir mörkt, du pratar liksom om ett nedstängt Liseberg. En grej jag tyckte var lite läskig, det var att när vi befann oss mitt på Liseberg så fick vi liksom gå in i en byggnad för att vila eller värma oss eller äta. Lite där i närheten var det offentliga toaletter bredvid ett ställe som har massa speglar. Allt var ju tomt och det var helt mörkt och det var liksom tomma toaletter och man skulle liksom gå dit till pissoaren och kissa. Jätteobehagligt. Gå själv då? Ja. Ja. Så jag var ju tvungen att liksom fråga om en vakt kunde följa med mig till pissa. För att tänk om någon har liksom suttit på toan och väntat på att någon ska komma dit och vara själv. Liksom. Ja, det där, ja. Lisebergskaninen sitter och bara... Precis. Skitläskigt. Någon från Göteborg hur som helst. Exakt. Men du, jag är ändå så nyfiken. Är det fortfarande så här, du alltså otrolig artist, otrolig skådespeleri både i Sverige och utomlands. Är det ändå så där, måste du välja eller vill du satsa lika mycket på bägge nu? Jag har lagt ner väldigt mycket tid på just film och serier det senaste. Och nu känner jag att jag vill lägga lite mer tid på musiken. Så att just nu är jag i en liten musikperiod där jag verkligen går all in för musik och liksom förhoppningsvis får ihop ett album snart. Omar Rudberg!